Som ni ser just nu på min bokhylla så har jag så här mycket spel. Allt från den gamla tiden när jag var barn tills just nu. Så låt oss säga att jag har spelat mycket under mitt liv. Jag har många Mario-spel samt nästan alla Super Smash Bros-versionen. För originalet har jag inte haft, för jag har inte haft något Nintendo 64. Men jag har kört det. Men när jag tittade tillbaka när jag spelade så hade jag inte så mycket spel när jag var liten. Som den här kassettet på Game Boy som är en bootleg-kassett som sägs att det ska innehålla 32 spel, men det är 15. Och så hade jag när jag ägde en Game Boy Color 2 spel som Wario Land 2 och Super Mario Bros. Deluxe. That's it. Det var allt jag hade. Kan vara så att vi hade pengabrist då, eller är det att jag har fokuserat mest på DOS och PC-spel under tiden. Så det skulle vara roligt att kolla på vilket spel jag har och hur många jag har det till konsoler på min hylla. Och det kommer också bli en överraskning där vi ska kolla på de modernare konsoler. Jag exkluderar PC för jag har ju tillräckligt mycket av det, både fysiskt och digitalt. Vi börjar först med de spel som jag har bara samlat eller har fått dem när de vill bli av med det. Och det är PlayStation 1, PlayStation 2 och Mega Drive. Nu går vi rakt till saken hur mycket jag har. Till Mega Drive så har jag 6 spel. PlayStation 1 så har jag 2 och PlayStation 2 har jag 5 spel. Men jag vet inte om jag kommer fortsätta samla på de här gamla spel, så där tror jag att det tar stopp för mig. Nu till Game Boy som Game Boy Advance. Det som jag har just nu är Super Mario Advance 4, Super Mario Bros 3, Mario & Luigi's Superstar Saga och Game & Watch Gallery Advance. Innan det så hade jag Super Mario Advance, Wario Land 4 och Rayman Advance. Men varför har jag inte dem längre? För då, på en spelbutik, så börjar man ju ta in de här gamla spel som man får ett pris när man lämnar in. Så jag hade bytt ut alla de här första 3 spel till det här. Och var det ett bra byte? Jag vet inte. Jag var ju ung på den tiden när jag gjorde det. Och så finns det ju möjligheter att spela det vad som helst som emulator. Och så får vi inte glömma bort att jag också har Harry Potter och De Vises Sten, som från början var min syster som hade det. Men hon hade en egen Game Boy Advance, så senare efter så fick jag ju ärva det. Och ni märker ju att jag bara har kassett. Och det finns ju en anledning. Förut med spel, när man skaffade dem, så var de packat med kartonglådor. Och vad gör man med dem? Man slänger. För det har inget annat än en kartong. Men senare kom vi på att det vi gjorde var ju fel. Och istället så väljer vi att spara på dem. Men de gjorde en förbättring i senare generation när de gick från kartong till plastfodralet. Så man kan ju spara dem och ha dem i hyllan. Men totalt så har jag just nu 5 Game Boy Advance-spel. Och så går vi över till Nintendo GameCube, och här har jag satsat på mycket spel till det. Jag har de här klassikerna som Super Mario Sunshine och Luigi Mansion, och även förstås den här Mario Kart-spelet Mario Kart Double Dash. Men jag har ingen Zelda Wind Waker, men jag har Zelda Force Sword Adventure som, ja, det är bara jag själv som spelar detta. Ingen annan vill ju det. Jag tror nog att ingen annan har en Game Boy. Och så var det så att min morbror hade ju som lånat ut det till mina kusiner så de har någonting att spela när jag hade Wii. Och då när jag fick tillbaka GameCube, då fick jag då ärva spelet som de hade som Rayman 3 och Shrek 2. This is a fun game. Men det bästa spelet som jag har kört till GameCube är ju förstås Paper Mario The Thousand Year Door. Som just nu i år kom de tillbaka igen till Nintendo Switch. Och där kan jag säga, det vill jag rekommendera att ni kör det. Sen är det så att jag hade ju då ett spel förut som är ju förstås Mario Party 4. Men jag gjorde som samma sak som Game Boy Advance, att jag bytte ut dem till ett nytt spel som är Mario Party 5. Så jag tänkte sådär att man går över till självaste uppföljare. Men jag har ju förstås Mario Party 7, men ingen 6.
Men jag kan inte räkna in Game Boy Player-skiva, för det är bara en startskiva om du vill spela Game Boy Advance-spel till TV. Men totalt så har jag ju då 18 GameCube-spel. Nu till Nintendo DS. Där har jag mycket mer än jag hade med Game Boy. Och jag behöver inte rabbla upp vilka spel jag har, eftersom jag har redan gjort det när jag toppade vilka DS-spel som jag har är bäst. Och den kan ni titta det på YouTube. Men sen kommer ju då en fråga, ska jag ta med Nintendo DS Browser som en spel? Nej, det gör vi inte. Så totalt hur mycket jag har så blir det 18 DS-spel. Över till Nintendo Wii så är det också samma sak att jag har även gjort en topplista vilket är min favoritspel. Så jag kommer gå rakt till den totala summa och säga att jag har då 22 spel. Men det mesta har jag inte fysiskt utan jag har dem digitalt installerat till konsolen. Förut så var det ju Virtual Console som gällde när man för första gången skaffade de här gamla spel lagligt. Efter man har ju då kört dem i emulator. Men tyvärr tänker jag inte räkna in dem för det är inte de officiella spelet till Wii. Men senare efter så kom de fram med att de kan även släppa ut de små spel att ladda ner till Wii till namnet WiiWare. Och jag har några av dem som jag har ju skaffat till det. Det första spelet som jag laddade ner när WiiWare släpptes ut var ju den här Dr. Mario-spelet. För det hade man ju då kört jättemycket förut på Game Boy. Sen har jag WarioWare DIY Showcase eftersom jag har ju WarioWare DIY på min DS. Och så kan jag som föra över det som jag har gjort till Wii. Och så har jag ju då hela säsongen av Strong Bats Cool Game for Attractive People som har varit komplexa när de släppte ut det här spelet till Wii i Europa. Men det bästa spelet som jag har kört i WiiWare är ju World of Goo. En välgjord pusselspel som jag kan ju nämligen rekommendera. Och de har ju som släppt ut det till de modernare konsoler att spela. Och även så kan ni spela på era telefoner och på era läsplattor med hjälp av er Netflix-prenumeration. Så totalt så har jag då 8 WiiWare-spel. Och slår man ihop med det fysiska så har jag då sammanlagt 30 Wii-spel. Efter Wii har jag då blivit lite äldre och vill köra några spel som vuxna människorna gör. Och då har jag då Xbox 360. Och de spel som jag har är den svenskaste parkourspelet Mirror Edge och allas favoritspel Cameo Elements of Power. Kom igen, det är ju allas favorit. Annars blir jag ledsen. Men jag har också andra genrespel som de här sportspelet FIFA och PGA Tour. Och så har jag även partyspel som Lips och Zenith som är kopia av de här PlayStation-spelet SingStar och Buzz. Men den är inte lika bra. Jag har det här kombospelet när jag fick Xbox 360, Lego Indiana Jones och Kung Fu Panda. Så jag räknar dem i 2. Jag har också Grand Theft Auto 4 och Grand Theft Auto 5. Om jag ska vara ärlig så är jag inte imponerad av de här gangsterspel. Så vad jag tycker bortser av detta så är det ju förstås Red Dead Redemption som jag tycker om. Jag har även Skylander som jag har inte kört det för att jag har fått det nyligen. Som jag även har fått de här jättemånga figurer. Även om jag inte har använt dem så är detta bra som ett dekoration på min bokhylla. Men jag måste ändå bli av med dem för att jag har ingen användning till dem. Så om någon är intresserad är det bara att säga till. Och sist, det bästa som jag har till Xbox 360 är ju BioShock 1, 2 och Infinity. Så jag har dem som ett trilogi. Så sammanlagt så har jag 22 spel. Men samma som Wii så har jag ju dem digitalt och jag har ju som flera stycken. Men jag måste ju som räkna in dem som jag har för jag har ju även demo som är installerad på min konsol. Men det går att ändra på det så att det kan sortera det som jag har.
Och det första som ni ser så har jag de två klassiska Nintendo 64-spelet Banjo-Kazooie och Banjo-Tooie. Om man har varit missnöjd med Nuts and Bolts. Sen får vi inte glömma bort att jag har även Scott Pilgrim vs. The World. Och så har jag de här Worms-spel som jag har varit uppvuxen sedan min barndom. Men det bästa nedladdade spel som jag har är nämligen Castlevania Symphony of the Night. Och det kan jag tänka mig efter jag har spelat de andra Castlevania-spel efter Symphony of the Night. För när man tittar på när de just nu säljer det här spelet eller auktionerar ut så kostar det mer än 1000 kronor. Så det här spelet är jättevärdefullt. Så det närmaste om man ska spela detta utan att skaffa det fysiskt så är det ju digitalt som Xbox Live Arcade. Eller på PlayStation i deras digitala marknad. Och så finns det ju även så man kan skaffa det till iOS med det billigaste prisen till skillnad av det som säljs fysiskt just nu. Och då har vi kommit fram till att jag har 24 stycken digitala spel och slår vi ihop det så blir det ju 46 Xbox-spel. Nu går vi över till Nintendo 3DS. Där har jag Super Mario 3D Land, Mario Kart 7, Luigi Mansion 2, Super Smash Bros. för 3DS, Zelda Ocarina of Time 3D och Majora's Mask 3D. Men vi får inte glömma bort att jag har även dem digitalt. Och det ska jag säga att det kommer även också inkludera DSiWare-spel som jag hade i min DSi. Och jag vet vad ni tänkte på när ni tittar på detta. Och ja, den där cirkelstusspaken är trasigt. Det mesta som jag har installerat i min 3DS är ju bara icke-Nintendo-spel som Shovel Knight, Shantae, Retro City Rampage och Mighty Switch Force. Och såklart så har jag även spelet Cave Story. Men det enda Nintendo-spel som jag har köpt nedladdad är ju Dr. Mario Miracle Cure. Och så har jag även laddat ner några gratis spel som en av dem är ju förstås Pokémon Picross som jag har spelat jättemycket. Men jag har också hämtat en annat Picross-spel som jag hämtade det exklusivt när jag har My Nintendo-konto och det är ju Picross Zelda Twilight Princess. Men jag har haft svårt att räkna ut hur många spel jag har eftersom att det är så jätterörigt på hemskärmen. Så efter att jag har räknat ut alla spel som jag har installerat, bortse Virtual Console och den som jag hämtade gratis, även de som icke är ett spel, samt slå ihop med den fysiska, så har jag då 21 3DS-spel. Och så har vi Wii U. Och nu till något intressant. För då hade jag ju som tänkt att skippa det. För att jag var inte imponerad över hur det är. Och samtidigt gick de ut efteråt Nintendo Switch som kommer att rädda marknaden som de var nära på att förlora. Men av ett händelse när jag startade upp min Wii och stoppade in skiva så kunde den inte läsa. Och det är ett stort problem. Så jag har försökt att fixa det, men lyckades inte. Så då gjorde jag då den mest skärande lösningen för att jag ska kunna spela alla mina Wii-spel. Och det är att köpa Wii U. Och vill ni veta hur mycket Wii U-spel jag har i hyllan? 1. Super Smash Bros. För Wii U. För resten har jag ju som nedladdad i konsolen. För det är nu när det börjar hända att priset på spelet har blivit dyrare. Så jag hade inte mycket tid att skaffa det. Men har lyckats att skaffa några spel via rabatter. Och det första som jag vill ta upp är att de två första spel, Mario Kart 8 och Splatoon, fick jag det när jag köpte hela konsolen. Sen som jag har då installerat är ju då Super Mario Maker, Pikmin 3 och det enda icke-Nintendo-spelet DuckTales Remaster. Sen har jag inget mer, bara mest de här Virtual Console-spel som jag hade från Wii och även de nya. Och det här spelet Wii Sports Club som jag har här har jag inte den helt. Så där kan jag nämligen räkna bort. Så totalt med de spel som jag har installerat i min Wii U-konsol samt det enda fysiska som jag har
så blir det ju då 6 spel. Och sist men inte minst, Nintendo Switch. Och det är så att nu kommer ni få en summa för det här video när den först släpps. För där kan det hända att jag kommer att skaffa mer till senare och är ännu aktiv tills om Nintendo kommer att göra en ny konsol som tar över. Som fysiskt så har jag Zelda Breath of the Wild, Splatoon 2, Super Mario Party, Smash Bros Ultimate, Super Mario 3D All-Star och Nintendo Switch Sports Pack med en benband. Men resten har jag digitalt där jag kan säga att jag har mycket av det. Till skillnad av de andra spelkonsoler som jag skaffade så skaffade jag de här med en taktik. Så här är vad jag gör. Förr när jag skaffade några av de här spel så kostade de normalt för 500 kronor eller 400 kronor. Och man har de nya spel alltid från första och andra årsdelen. Men sen ändrade det sig när digitala marknader startade och då kan det hända att jag skaffar 2 eller 3 spel vart kvartal. Som i Steam brukar de alltid gå ut med reapriser och det är rätt många. Det gör att många skaffar så många spel även om de inte hade tanke vilka spel de har köpt. Detta konceptet följdes sen med till andra digitala spelkonsoler så att det kan få ut till så många. Så jag lägger en summa i min konto och sen håller jag ögonen öppna på vilka som går i rea. Mest har jag lagt på önskelista så att jag kan hålla reda på de spel som jag är intresserad. Jag köper när den är på 50, men om jag har mer på saldo så ökar jag hur mycket i summa jag köper. Det är inte bara på saldo jag har, utan jag är också med i My Nintendo medlemskap. Och vad jag ens köper så får jag poäng baserat på hur mycket det kostar och 10 poäng motsvarar 1 krona. Så jag håller utkik vilka spel jag köper för att få upp poänger så jag kan förbruka dem och köpa ett spel lite billigare. Det är den smartaste sättet. Jag kommer att räkna så att jag exkluderar gratis att spela spel, för de har jag inte lagt slantar på. Och så kommer jag inte ta med Switch Online bara spel, för där äger man inte. Och en rolig sak är att jag har inte så många Nintendo-spel installerade förutom att jag har dem fysiskt. Förutom Mario Rabbids Kingdom Battle, men det var gjord av Ubisoft. Men jag har många såna här tredjepartsspel som några av indiespel som Shakedown Hawaii, Iconoclasts, Yooka-Laylee och Thy Sword. Sen har jag FMV-spelarna som Night Trap och Double Switch. Några av First Person Shooter-spel som de här Borderlands-trilogi. Och så har jag förstås alla Doom-spel som finns just nu. Tills nästa år när nästa Doom-spel, The Dark Age, släpps. Och då kan vi säga att då har jag inte alla. Men! Här kommer det något intressant. Här är det bara ett spel i varje. Men i vissa av dem har fler än bara ett spel i, som är en kollektion. Och då skulle man ju räkna mer än bara ett. Som Crash Bandicoot Insane Trilogy och Spyro Reality Trilogy, där det är ett spel med 3 klassiska som de har packat in. Och då skulle jag ju räkna in hur många det finns inuti. Som det här, Klonoa Fantasy Reverse Series, så innehåller det 2 spel. Mega Man Legacy Collection, 6 spel. Och Super Mario 3D All-Star som jag tog upp innan, så innehåller det 3 klassiska 3D Mario-spel. Men! Nu kommer vi till ännu mer intressant. Jag har 2 stycken Konamis Anniversary Collection av Castlevania och Contra. Och om vi tar som till exempel Castlevania, så innehåller det 8 klassiska Castlevania-spel. Men det som finns framför sig är ju de internationella. För scrollar man ända ner
så hittar man ju då bonussidan, och i det så innehåller det 7 japanska versionen av Castlevania. Även om det är samma sak som den internationella, men det skulle jag räkna som ett spel om de erbjuder japanska versionen. Så det innebär att i detta kollektion så innehåller det 15 spel. Och om vi går in på Contra Anniversary Collection så innehåller det 10 spel där de har blandat ihop mellan den amerikanska och europeiska versionen. Men samma sak så har de en bonussektion och där innehåller det 6 japanska versionen av Contra, vilket innebär då att det blir sammanlagt 16 spel. Och sen den sista kollektionen har jag ju förstås Castlevania Advance Collection. Och där innehåller det 3 Game Boy Advance-versionen av Castlevania samt ett Super Nintendo-spelet Castlevania Vampire's Kiss, som i Amerika heter det Dracula X. Och i detta så kan man ju nämligen välja vilken region man vill spela i detta. Och i förvarningen så sägs det att sparfilen kan inte användas i olika versioner. Vilket betyder att 1 innehåller ju då 3 spel. Så istället för 4 så innehåller det 12 spel. Så efter jag har suttit och räknat ihop alla spel, där jag även exkluderar gratisspel, Switch Online och demo, så kan jag då konstatera att jag har 108 Nintendo Switch-spel. Och här har ni lista över alla spel från de olika konsoler. Och om man slår ihop det så ser ni ju hur mycket jag har. Men det mesta finns ju då digitalt. Så jag kan tänka mig att framöver kommer jag att skaffa fler, även om det kan hända att jag blir ju gammal. För det finns ju ingen regel hur man ska bete sig när man åldras. Jag kommer att tycka skit hur det kommer att bli, men jag spelar ändå. Så, hur många spel har du i din hylla? Och hur många har du i varje konsol? Glöm inte att lyssna på PSS podcast som släpps först på Patreon och sen vecka efter till podcastplattformar som Spotify.